Det är kanske tur för Pia att det inte är några begränsningar i damfotboll när det gäller antalet utlänningar i lagen. För här tränar hon tillsammans med en irländska, en danska, en spanska. Alla spelar de i samma lag, Lazio, som idag möter Roma i ett lokalderby. Hittills leder Pia skytteligan 3 mål på 2 matcher. Och det är viktigt det här med att kunna göra mål. I Sverige är vi vana med att det blir mycket mål och man blir kväsen och bara blir 1-0 till exempel. Här nere så är det så väldigt sällan som det blir mål. Så när det väl händer ett mål då så uppskattar man det så väldigt mycket mer. Beror det på att de italienska damfotbollsspelarna är mer tekniska än vi i Sverige, eller vad beror det på? Nej, de backar hem sig försvar väldigt mycket och man har svårt att komma till skott. Och de skjuter faktiskt ganska lite utifrån. Vilket gör att det inte blir så mycket mål. Är de duktiga tekniskt sett? Ja, de är väldigt duktiga tekniskt sett. Ett strå vassare än svenska tjejer. Vad beror det på då? Påverkas av den fotboll som finns inom, som herrarna spelar naturligtvis. Det är en, förmodar jag, kulturen som gör att det är en sån fotboll som de spelar. För träningen här, den är ju rätt dålig. Ja, dålig med citationstecken. Man ska väl inte döma träningen och säga att den är dålig eller bra. Den är annorlunda för, om man jämför med svenska matmätt i alla fall. Uppvärmningen föregås alltid utan boll. Och efter träningen så joggar man inte ner. Gör ingen stretching utan sånt får jag sköta själv. Efter. Och då tycker de att du är lite konstig. Ja, hon tittar på mig och skakar på huvudet. Fan ärlig, har du ont? Nej, no, säger de. Vilka svenska tjejer tror du skulle kunna göra, ja, göra en stor match här nere? Ja, vilken landslagsspelare som helst. Många division 1-spelare. Men det gäller att ha ett psyke som man ska klara ut det här. En sån spelare som Anna Svenneby som alltså är en som driver väldigt mycket på mittfältet och håller bollen mycket skulle klara sig väldigt bra här nere. Tekniska spelare skulle ha en fördel naturligtvis. Den som äger Lazios stamfotbollslag är affärsman i glasögon. Han tycker att han gjort ett kap när han kontrakterade Pia. Sì, io sono convinto che Pia è una grande giocatrice tra le migliori esistenti in Europa. Men det rör sig inte om några väldiga transfersummor för de kvinnliga fotbollsproffsen. De får leva ett rätt spartanskt liv, men Pia, hon gillar sitt nya liv. Jag är lycklig på så sätt att jag har kommit ner till fotbollens land och får skaffa mig en erfarenhet här nere. Det är en tillfällighet som alla kanske inte får. Häromkvällen hade den italienska tvn ett inslag om damfotboll. Tidningarna skriver en hel del om dem. Och Pia, hon börjar bli välkänd. Och alla vill tala fotboll med henne. Stadio Flaminio. Se giocavo nei 2:30 venivo pure io. Ma ai 3 è tardi. Dove i 4:30 dovrei? No, forse venga a vedere. Venga a vedere la partita. Sì. Perché io ho visto, se state, tu giocavi con la Svezia, se state a Flaminio, quando hai vinto 3-2? Sì. C'eri tu? Ti ricordi?